Välkommen till Beijring Tandklinik på Östra Hamngatan 52 i Göteborg. En toppmodern tandklinik med god tillgänglighet för dig som vill ha hjälp att behålla en god munhälsa. Vår omtanke om dig och vår princip att arbeta med minimalt invasiv tandvård gör att du lugnt kan luta dig tillbaka i stolen. Vi bedriver såväl allmän tandvård som implantologi och ser alltid till ditt bästa. Ring idag och boka tid hos Beijring Tandklinik.